Det mest utmanande med ett nattjobb är nog att kunna samtidigt leva ändå i samma tid och värld som resten av befolkningen. Det blir speciellt krävande om man till exempel vill göra något filmsamarbete där det krävs att du är i kontakt med andra människor under normala tider. Jag hade inte egentligen tänkt söka till indiefilmlinjen utan jag hade sökt in till universitetet, men dit hade jag inte kommit in. Så jag en tidningsannons i Husasbladet om en sån här filmkurs, tänkte att det skulle vara roligt. Och det visade sig vara helt rätt ställe för mig då, kändes det som att. Och det där att få skapa någonting av ingenting och från en tom idé egentligen bygga upp en struktur och sen gå och filma det. Och förverkliga ett projekt och sen till sist kunna kolla på en film som man har gjort. Det var en ganska fin känsla. Under mina filmstudier så gjorde jag ett litet övningsarbete med en klasskamrat. Tänkte att jag skulle filma en tidningsutdelare, en nattlig arbetare. Då hade jag äntligen själv sökt om ett jobb som tidningsutdelare. Det är ett jobb som man inte tänker på att finns det. Liksom, tidningar existerar, att de kommer in i en brevluckan och så finns de där på dörrmattan. Så fick jag faktiskt själv svar från posten att jag hade fått ett jobb som tidningsutdelare och det var lite roligt. Eftersom själva nattjobbet är väldigt mekaniskt och du behöver inte sätta kreativ energi på det, så kan jag själv märkt att jag ofta då tänker på något filmprojekt jag håller på med eller någonting sånt, och då kan man liksom göra egentligen själva tankearbetet för det filmprojektet är ganska långt medan man egentligen gör ett annat jobb. Kursen började egentligen, man fick lära sig hur dramaturgi fungerar och hur man måste närma sig hela synsättet på film. Och först efter det så lärde man sig liksom mer om hur anskaffar man tekniken, hur fungerar kameror, ljus, mikrofoner. Det roliga var att man fick en väldigt bred syn på hur olika slags produktioner man kan göra. Vi sysslar med allt från dokumentärprojekt till fiktionella grejer, reklamfilm. Det blev sist en ganska bra balans på det hela. Och det var det fina att man fick liksom verktyg som behövdes för att kunna göra film. Det kändes att det här var något för mig och jag ville absolut liksom prova mera på det. Jag gjorde ett till år och jag producerade en dokumentärfilm från förproduktion till postproduktion under ett läsår. Det handlar om min farfar som var en ganska känslig fas av Alzheimers, vilket visade sig vara väldigt tungt och krävande men samtidigt ett väldigt engagerande projekt på personligt plan. I början tyckte jag det var väldigt svårt att bara ta fram kameran och kunna filma honom. För det kändes att jag på något vis inkränkte på hans personliga utrymme och sen fast han hade gett sitt tillstånd för mig att filma. Jag kanske tänkte att han kanske inte förstod ändå vad det innebar att han skulle bli filmad och vart filmen skulle komma eller vad syftet med filmen var. Under postproduktionen av det här projektet så kom det ju fler problem när jag märkte att jag inte egentligen hade vad som krävdes i en film. Men det blev ett väldigt pusslande att få ihop en struktur till det hela. Där hjälpte mina handledare väldigt mycket i det och en klasskamrat också. Och till sist blev det någon slags film. Det blev en helhet. När filmen sist blev färdig så hade jag ju turen att få den visad först i en biosalong, en riktig biosalong. Lite senare så fick vi den även ut på Yle Arenan. Jag blev överraskad hur mycket god feedback som min film fick. Att många som sa att de kunde känna igen sig eller flera som verkar ha liknande situationer inom familjen eller bekantskapskretsen. Efter det här indiefilmlinjen och studierna där så kände jag mig väldigt sporrad att fortsätta och hitta på egna projekt. För tillfället är det ett sidojobb jag har, kan man säga. Men jag hoppas att kunna göra det på heltid och det är mitt mål att kunna göra det på heltid i framtiden någon gång.